Thomas, det där alkisvinet sätta sina spår. Nej. Det där alkisvinet sätta sina spår. Jävlar du. Bra, ja. Så du svann skota? Åh oh, shit, jag smällde. Åh oh, flick. Det är bra. Nej, kom. Nej, kom igen. Se, se. Nej, gå igen. Kom. Jag blöder, ja. Oh, ja, jag gött. Du är vi skickar ut den och ser vad som händer. Alltså, teamet kommer alltså från Hagfors med lagkapten Rickard Kälkenäs. Det är flygande Vasa. Jimmy. Johan. Simon. Var Jimmy? Ja, Ricky då. Ja, bra. Vi ska vinna för att vi kommer att vinna. Det är så. Från Hagfors. Kom igen, får vi säga. Fan. Och här är här. Jimmy Samski. Woo!
snack om saken. Men det såg riktigt långt ut tycker jag. Ja, verkligen långt. Det var hög fart. Vi ser ju de smala fina hjulen. Och det verkar ju som att i alla fall blev en flytande vas. Och det tycker vi är roligt som del två i den här båtbyggarserien. Det första gick ju så där för och det ska det sjunka. 10 meter, tvåsiffrigt mina damer och herrar. Första på 10 meter, vilken show! Jag kan ju säga att låtvalet för själva intromusiken var väl inte så där som man gick igång och började vilja dansa. Det var ju inte så här. I gotta go, cause I don't like this situation. It's out of hand, out of control. Can't you feel the desperation? Somebody's going down. All I know is that you won't believe. Johnny, vad säger du? Svart, lite heavy metal och rosa dräkter, är det okej? Jag tyckte det var bra färgsättning på det mesta. Och sen är det där med män i kjol. Det är något speciellt. Ni är där nu igen. Det är män i kjol och det är sprut och lite sånt där. Ja, ni kan ju titta på Kanal 5 på Room Service får ni se mer. Vi tar poängen nu då, grabbar. Och det är 8-8-7. De kommer hamna högt upp i alla fall på poäng här och på själva flyg. Man bedömer alltså i tre olika kriterier. Det är ju... Ja, vad säger du, brorsan? Ja, det var det jag skulle fråga. Vilka kriterier är det där egentligen som man bedömer på? Det är ju längden på hoppet eller flygturen då, hur många timmar man är uppe och flyger. Och sen så är det ju på själva framförandet på rampen. Och sen så är det ju själva bygget. Så det är de tre kriterierna vi bedömer i. Och vi har ju haft bedömning under hela dagen här uppe på hangaren. Ja, mycket att bedöma alltså. Och vi har ju som tur var våran bedömningsansvarige Peter Henrik som står och flitigt bläddrar i sitt block där uppe. Och han ser väldigt beredd ut. Och vad kommer vi att få titta på nu? Det ingår logi och det ingår rubb och stubb som vi gör på samtliga de här priserna. Så det är ingenting du kan lämna plånboken hemma. Och vi välkomnar upp tredje pris med vårt klocktag 2005. Flygande Vasa! I like the way you move. Flygande Vasa med lite fall och liknande skyltdocka längst fram. Och farten gjorde ju farten som Ken sa, våran JAS-pilot, sa att det var det som räddade det här ekipaget och fick dem att flyga. Flygande Vasa, från Hagfors. Välkomna pojkar. Vänta, ska ni få diplom av mig här. Flygande Vasa består alltså av lagkapten Rickard Kälkenäs, pilot Jimmy Björkingren, lagkamrater Per Säker, Johan Lundell och Simon. Nej, här är tredje pris. Det är tredje pris, jag aldrig fattar det, för de är lika stora nästan, eller är de? Nej, det är de inte. Det är tredje pris. Och alla måste stå uppe på den där. Ramla inte i här nu, för vi är skyddsombuden har gått hem. Ska ni vara vända ditåt, det är alltså här publiken är, det är de ni ska tacka. Och det är där alla snygga brudar är. Flygande Vasa, jag gillade speciellt deras moning på deras introfilm här när de visade skinkorna. Kanske man kommer få se sen. Ja, brorsan, det går väl direkt in på andra.